Det är ju väldigt dåligt tycker jag för att man trodde ju ändå kanske att när det kom upp till ytan allt som hade hänt och ja, gör om och gör rätt. Men det tigs. HD kunde avslöja hur företaget Personaldirektskonsulter systematiskt övertalade kommunalt anställda i Helsingborgs stad att frivilligt säga upp sig och lovade nya jobb för att så småningom skicka ut dem i arbetslöshet. Så här berättade Debbie Nilsson då. De flesta har ju haft en fast tjänst i botten inom kommunen och har blivit lurade in i detta. Där vi efter åtta månader när kommunen har betalat vår lön står vi utan jobb. Helsingborgs stads vård och omsorgsförvaltning skapade ett projekt som kallades Nystart. Helt enkelt en ny start för långtidssjukskrivna och övertaliga. Ett avtal med företagets Personal direkt tecknades. Lufterna var flådiga och ihåliga visade sig. De första åtta månaderna garanterade kommunen lönen. Men anställningen blev inte i Personal Direkt AB utan i ett helt annat företag, Byggproduktion AB. Som uppvisade en rad brister och som efter HDs avslöjande gick i konkurs med miljonskulder till samhället. Jag tycker också det är illa av kommunen att ha gått ifrån sin egen policy med sin rehabtrappa som säger att man har rätt att prova på att bli omplacerad inom verksamheten på två olika ställen innan man då blir såld eller går över till ett annat bolag. Fick du den möjligheten? Absolut inte, nej. Vad har då hänt under det år som gått? Har de drabbade fått någon ursäkt? Nej. Har de drabbade fått någon kompensation? Nej, inte av personal direkt, inte av Helsingborgs stad. Trots att fackförbundet Kommunal försökt få kommunen att ge drabbade återanställning eller ersättning för det de blivit lovade och inte fått. Dessutom hävdar man fortfarande från Rådhuset att ingen lidit skada. Har du lidit skada? Ja, det tycker jag. Ju. Mycket lite? Ja, det är ju mycket. Det är mycket. skillnad att gå från en fast tjänst där man har arbetat i åtta år till en sån här skandal som man kan tycka att det är. Att bli såld och till ett annat företag som inte finns. Och... Hur tycker du själv att Personal Direkt och Helsingborgs stad borde ha agerat? Ja, det, det minsta är en ursäkt, men jag tycker ju egentligen att de skulle ha i handbromsen från början när de första personerna misstänkte att någonting inte stämde, att vi inte hade behövt att bli så många från början. Och när de sen såg vad det var för företag de hade avtal med, att, ta tillbaka oss och försöka omplacera oss eller på något sätt kanske ge oss någon ekonomisk ersättning eller något liknande. För vi har ju bara blivit ja, utschasade och, och ingen vill ta något ansvar. Nyligen skickade personal direkt ut en kommuniké. Vd Dan Krok förklarar att företaget inte längre anlitar underleverantörer och att man tagit på sig ansvaret för sånt som byggproduktion misskött, till exempel lönefrågor och pensionsinbetalningar.